Vad snabbt det gick. Otroligt. Jag fick värsta glidet och jag flög i luften. Ja. Jag har aldrig känt det så lätt och snäppigt. Nej, men du vann tror jag på några det sekunder. Det står 1-0. Vi får kolla målfoto. Du, vi går vidare till nästa bana. Jag tror att vi ska på klätterväggen faktiskt. Oh shit. Det som Sofia inte vet är att jag har en liten personlig vendetta att dela ut egentligen. Men då har jag tagit med mig ett par skor som ska försvåra det hela. Fast jag redan leder med 1-0. Men de här skor får jag, tänkte jag, när vi kör i klätterväggen. Sofia, jag har en liten överraskning till dig. Du ska ha på dig de här när vi klättrar. Jaha, varför ska inte du det? Nej, för att jag tycker att du har gjort dig förtjänt ett par fina skor när vi är på ett sånt här härligt ställe. Den snabbast uppvinner, vi gör så här. Men hur ska jag komma ner? Jag gör så här. Så gör fan inte. I högklacken. Ja, det är bra. Värt en applåd. Nada där på. 1-1, vi går vidare till studsmattan. Först ska vi kolla, funkar det här eller? Ja, det är knappt. Okej, en i taget, det är viktigt. Här har vi hopp... Okej, vad är för regler? Vem vinner här då? Jo, vi får 3 chanser att göra snyggaste hoppet. Snyggaste hopp. Ja, en och en. Och nu får vi vara lite schyssta så här. Heja på varandra. Ja. Jag börjar. Nu måste vi ha en domare. Vänta, jag fixar en domare. Jag ska sätta ribban här. Skulle du kunna göra mig en tjänst? Vi ska ha en liten tävling i vem som hoppar snyggast. Kan du vara vår domare? Nu är vi klara med hoppen. Vem tyckte du det så kul? Att båda var lika bra, men du vann. Ja! Ja! Det var det värsta. Du är världens bästa domare. Tack så mycket. Tack. Det är tufft alltså. Oj, och ändå så hoppar jag jättehögt. Men jag tror att det var den där volten du fick till. Alltså. Ja, jag förstår ingenting själv. Hur vågar du det? Jag vet inte. Du försökte liksom, du var beredd att gå hur långt som helst. Ja. Du borde ju åkt till Whitebatt för 17. Just det. Återigen fick jag en sån där utanför kroppslig upplevelse. Jag förstod inte att det var jag och att det hände. Men vad skönt. Nu har du också fått testa på lite inne i banan. Gud, jag är helt svettig och mår lite illa. Det är precis som de deltagarna som ställer upp faktiskt. Alla mår illa. Du, Sofia, innan du somnar, när är det premiär? Söndag, kanal 5? Söndag klockan 8 på kanal 5 och sen varje söndag klockan 8. Så man kan liksom boka upp nu framöver. Ja, vad skönt. För söndagar sitter man gärna och kollar tv. Ja, du är väl oftast bakis. Börjar vara bakis på morgonen. Kan du ligga kvar i sängen och vänta till klockan 8 på kvällen? Du, nu bryter vi. Vi ska köra en sista, tror jag. Vi passar på att åka lite när vi ändå är här. Åka? Ja, okej.